När Adam skrev en serenad till Eva, han måste hitta på ett alfabet. Tror du inte att Eva svarslöst var? När han sjöng så vackert till en luta gjord av äppelträ. Ja, du är attraktiv. Be så bedårande. Se, du har skärm som ingen annan. Det säger du har det. E, elegant kostym. F, förförisk för en man. G, du är alltid glad. Och humor saknar sig. I, min idol, mitt ideal. J, kunde bli ett ja. K, smått, kokett och nätt. L, lagom lång och lagom smal. M, N, O, P. Just på dem går jag bet. Q-R-S-T. För din charm behövs många alfabet. U, det blir underbar. B, vill den gissa själv, sveta O, Ä och Ö. Men tusen andra ord som finnas på vår jord, det väntar tåligt i sin kö. Det väntar dåligt i sin kö. Det väntar.